Det här är Will Braham. Han är 15 år, svart och lycklig. Wells största dröm är att bli svensk popstjärna. Vill ha det i mörkret och smär. Men en dag fick han en burk i huvudet. Jag ser tydligt att den här burken är från Slagerbögarna. Jag måste möta upp med mitt crew. Hello. Jag går och fiskar, oh, och tar en tyst minut och kruk. Slagerbögarna vill ha krig. Nej, jag så vill gå och fiska. Vi bär för dem en gång för alla. Okej. Vad är det som kastar? Vad är det som kastar? Det är ord som är bra. En härlig fri filosofi. Hakuna Matata. Yeah. Hej, hej, jag klarar mig nog. Jag siktar på en sten vid en sjö i en skog. Hej, hej, jag klarar mig nog. Jag behöver lite tid för mig själv. Orkar inte med. Vill inte vara kvar. Jag längtar efter er, min kära mor och far. Och maten smakar skit. Alltså du tappar orden va? I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Nej men vad fan? Stanna kvar. Alltså seriöst, du behöver inte gå ner. Nej, jag vet inte att du går ner. Alltså, byt inte kanal. Stanna. Nu så.